Okej då, vad är din förklaring idag då till att Akilov hamnade i ditt hus på Gotland? Det här sommarhuset äger jag då tillsammans med din sons partner. Jag förutsätter att du har pratat med honom. Vem? Din sons partner. Skämtar du med mig? Så vänta, du har inte pratat med honom. Har du pratat med honom eller inte? Har du ingen delaktighet i det när det är bland annat ditt hus så att säga? Alltså, hur ska jag veta det här? Nej, men om en människa vill renovera en terrorist och bekosta det själv, så då får ju du prata med honom. Alltså det är pinsamt, Janne Josef. Det finns en som du kan prata med. Vem? Den gammal kurdisk mamma. Okej. Då säger vi så. Jättebra. Hälsa då att du kom. Tack.